Idag ska jag känns som att jag kommer en ny video. Idag ska vi spela med Martin, lille katt och det är mitt riktiga. Och Charlie. Och lille katt, jag var kränkande. Ja, men vi är fyra stycken idag så det är, vi ska köra. Alla tar random, Allt är random. Sorry, jag tog inte random, jag hann inte. Kör bra och alla och... Nej, den har Sagio! Varför just den? Varför är den sämst av alla? Men Tjena boys! Det känns som att vi kör i lag typ. Nej, jävlar! Vi kör i lag sen. Ja, vi kör i lag efter den här matchen. Ja. Vilka ska i lag sen? Jag och Poppe. Jag och Martin då. Okej. Okay. Ja, oh! Look at this! Nej, fasken. Jag lägger först, boys. Jag lägger först. Men, eller ska, kan ni... Hon är på öppenen. Eller ska ni berätta vem ni är? Jag är Milton. Eller så kallar alltså, lille katt. Jag menar, vilken gubbe. Jaha, jag är den här som är blå. Brinn! Brynn. Jag är gröna killen, den här coola grabben. Okej, okay, jag är Azoth och jag har en pilbåge och jag är ett skelett som springer runt och är blått. Eller alltså, jag är ett skelett som bajsar på toan. BAM! Ja, man måste ju gå på toa ibland. Ni måste. Men jag stör balerna och så. Men, hur mår ni? Alltså jag mår ju helt dåligt. Jäntor! Om jag dör nu, fasiken! Om jag dör nu, fasiken! Ajaja! What was that? Nej, jag vill döda Martin! Jag vill döda allihopa med den här! Nej! Men... Yes! Jag får... Hallå. Jag bara, det är ax! Jag ska kill. Nu ska jag döda dig. Jag ska döda Charlie. Kom då. Haha. If you try. Whoa. When you try your best but don't succeed. Nej. Yes, nej. Woo. Jag är fucking bäst. Nej, det är jag. Det svär är väldigt mycket. Oh, såg du jag träffade honom också. Taxi, taxi, baxi, märk. Oh. Och så dör jag själv. Jag bara, det är inte svårt. Vill ni hänga med? Smile och vinka till mor. Smile och vinka till. Mor. Smile och vinka till kycklingen. Han dansar i badkaret. Kycklingen är söt. Han luktar som en gris. Som en gröt. Som en gröt. Ja, som en gröt. Som en gröt. Jädra. Eller ska jag länka era kanaler eller till beskrivningen? Ja. Jag har ingen kanal. Nej, tyvärr så har jag inte. Kommer skaffa mig kanal, men jag kan... Eller han har ju eller har du ett YouTube-konto? Jag. Ja. Ja, jag har en kanal med många videos på den. Jag har YouTube-konto. Men du kan ju ändå ju eller vad heter det då? Men fan, jag är bäst. Bara lägg ut en video när du spelar Terraria. Nej, men jag spelar inte Terraria längre. Okej då, men skit i det nu. Ja, men jag länkar dem så kan jag beskriva helt enkelt. Så kan jag klicka där. Det är inte svårt. Nej, men fan, vem var det där? Jag blir arg på honom. Var jag? Aj! Jag vill inte bli arg på dig. Aj, det är svårt att med fingrarna. Svänga till och vinka snabbt. Vad skulle jag göra? Min mor. Nej. Skitkorv. Yes, jag fick dig. Nej. Jag är ju sämst. Jag är bäst. Fast jag vill ha revansch. Jag vill rosta den. Såg jag gjorde min såhär... Yes, jag vann!
Vi tvåa i slutet. Men vi kommer tillbaka sen när vi har i team. Så vi ja. Tillbaka. Hoppas det inte blir dippiga mappen. Så nu är vi tillbaka igen. Och ja, nu är vi i samma team. Jag och Milton samma gubbe. Men det blir... vi, det får vi väl ha då. Bra! Vi håller oss på en sida, Martin. Och jag är den ljusröda. Ja. Jakob, kan inte du lägga en knapp på tab? Vad menar du? Alltså lägg typ så här lägg något tungt på tab, då ser man vem som är vem. Ja. Nej, gör inte det, man zoomar in som fan då. Nej. Om man tycker på att man håller in tab. Titta så här. Kopparna där är på 99 och där är fanns på då. Eller alltså händer någonting om man slår sitt egna lag? Nej. Nej, det är team damage off, hoppas jag. Det är det. Aj, aj, aj! Din gurka. Fuck, någon ringer mig på Discord! Boys! Aj, ingen har... ingen ännu har... Jo, jag dör! Ringer mig på Discord! Vem ringer dig på Discord? Men jag vet inte, jag vill inte dricka... Ja! Jag fick en, Charlie! Men fan! Inga dog! Dör Martin! Inga dog, tyvärr! Gör inget, det ligger lika nu. Men dör Martin! Yay! Men hallå, ska vi ha någon sån här team att vi jag går på en och du går på en annan. Nej, vem puttar ner mig hela tiden? Oh. Det är skitosmart. Ni gör det kommer det vara skitenkelt för oss. Nej, men vi kör bara. Ja, ah, okej. Okay. Hashtag RIP. Skyle. Han skickade en ledsen smiley till mig. Jag krossade honom, Martin. Jag dödade honom. Varför att vi spelar in? Nej, men varför missar jag hela snyggt? Fanken. Här är ojämna lag. Va? Varför då? Det gör ju typ de bästa gubbarna hela. Varför använder inte du då, Martin? Varför använder inte du då? För att jag är inte bra med dem. Använd dem. Jag har inte testat. Hoppa! Aj, ja! Oj, jag dog. De kommer äga ut oss. Nej! Åh! Där känns bra. Nej, bra. Shit, han har på. Oh shit. Ah! Oh, my god. Jag dödade honom. Bra. Han dödade med granater och allt. Jag får snart Jakob. Jag sparkade ner dig så att du fick vapnet. Ah! Ja! Oh, double! Nästa! Nej, inte double. Men jag vill nästa double. Nu är det ju 6, 5 sekunder, 4, 3, ni ägde ut oss. 1, 0. Nu kör vi andra lag. Nej, vi kör samma. Nej, men det blir inte kul då. Vi kommer snabbt tillbaka. Så nu är vi tillbaka igen, eller vi kör en jag blir crossfuck. Ja, jag fick bryn. Jag fick han där skit. Den här är ganska dåliga på rummet, jag vet inte. Ah, ja, jag tycker men, inte. Eller vem är Johans? Där är jag. Vi körde random gubbar så man fick inte veta vad vilka gubbar man skulle ta, men... Är det här ens lag? Jaha.
Det sa jag precis att vi inte var lag, men... Är det inte lag? Jo. Jo, det är det. Gaddrar, vem dödade mig? Jag. Du krossade mig. Cross, krossade det. Lån, lån. Vilken dodge. Nej, alltså jag gick in på alltså, det är som på dig själv. Jag trodde att jag inte kunde det. Så, oj. Det här blir ännu mer ojämnare. Va? Hur kan det vara ojämnare? Men de kanske... Vad för att vi bättre nu? Du skyller på att jag är dålig. Jag gjorde det bättre än dig förra gången. Jag hade två och du hade en minus. Du kan inte skylla på mig. Jag gör inte det. Ja, det känns allvarligt på mig. Fast om det känns så betyder det inte att det är så. Känns är en helt annan sak. Så att jag känner mig ledsen. Jag har inget att göra med det faktiskt. Fast jag känner mig inte ens ledsen så. Jag är vänner. Jag känner mig ledsen. Vad ska jag? Ja, det var hänt. Men jag... Bra. Ta på stället och gå. Jag har fucking flöjt. Yes, jag får dig. Det är knappt roligt nu. Du kör andra lag sen. Okej, jag har Martin och du och Poppe. Eller så är det slut för videon. Tack för att ni tittat. Så ses vi i nästa video.